I Faderns, i Sonens, i den helige Andens namn. Amen. Dagens predikan handlar om Galaterbrevet kapitel 5, vers 16 till och med 26. Den tänker jag läsa det nu. Men jag ser er fortsätta att vandra genom ande, så kommer ni inte alls att tillfredsställa något kötsligt begär. Ty köttet är emot anden i sitt begär och anden emot köttet. Dessa står nämligen emot varandra, så att just det som ni gärna vill göra, det gör ni inte. Om ni emellertid låter er ledas av ande är ni inte under lagen. Men köttets gärningar är uppenbara. De är utukt, orenhet, tidliglöshet, avgudadyrkan, utövande av spiritualism, fientligheter, osämja, svartsjuka, vredeslustbrott, stridslystna, sedningar, sekter, känslor av ond, dyrkorger, vildfestande och sådant som är likt detta. Angående detta varnar jag er nu alldeles som jag har redan har sagt till de som ägnar sig åt sådant ska inte ärva Guds kungarike. Andens frukt däremot är kärlek, glädje, frid, tålamod, omtänksamhet, godhet, tro, mildhet, självbehärskning. Mot sådant finns ingen lag. Och de som tillhör Kristus har hängt sättet på vården tillsammans med dess lidelser och begär. Om vi lever genom ande, så låt oss också fortsätta med att vandra ordningsfullt genom ande. Låt oss inte bli självupptagna så att vi ägar upp varandra till inbördes tävlan och avundas varandra. Det här handlar om idag Galaterbrevet som jag läste då, och här Paulus då som pratar angående köttets och andens. Köttet är det som han har sagt då, att man blir svartsjuk eller sjuk, all det här bråk, tjafs och allt som vi ser då i världen liksom just nu. Folk bråkar, folk fightar, all droger, all knark, allt som är ont, vapen och prostitution och allt det här som vi ser i världen, det är en av köttets begär. Köttet, det är i våran kropp som det till exempel kroppen vill göra när vi känner för olika luster, och då, om vi inte kan behärska den, det betyder att vi följer köttets lag. Det betyder att vi följer vår begär. Så att för att vinna begären, det krävs att man har Guds ande. För att få Guds ande, då måste man komma till Gud, gå till kyrkan, be och tro och läsa Bibeln. På så sätt kommer man vinna köttets begär. Och köttet har inte makt över anden. Och köttet och anden, de är två olika. Anden är frukter som jag läste då. Frid, kärlek, glädje, allt det här som är gott. Och självbehärskning betyder att man har kontroll över sig själv. Att man inte lider av begär och lust. Det är två olika då. Det är två olika livsstil då. Att man följer Guds lagar och att man följer köttets lagar. Så amen.